Gissar man rätt pris på produkten så måste den andra personen köpa den åt den. Okej, okay, det finns en liten trend på TikTok som jag har tittat på. Men oftast är det då så här, ett par som går till typ Sephora och då ska hon då gissa på sminket. Och så om hon gissar rätt så köper killen typ. Så den grundar sig i det. Och jag tänkte att det kunde vara lite rolig grej. Men tanken här är att vi också ska hitta saker, eller vi har hittat saker som den andra personen kanske också vill ha. Ja, lite både och. Okej, lite både och. Ja. Och gissa om man är rätt så köper man. Och vi tänker att om man har rätt ungefär inom kanske 10%, alltså om man, som om man gissar 500 kronor så kostar 550, då ska den andra köpa. Och vi kommer beställa hem produkterna, så i slutet av videon får ni se när vi tror du kommer gissa rätt alltså. Kanske inte, det kanske blir bara att det blir... Eller så blir det, oh shit, annars måste jag betala. Det brukar vara verkligen. Vem vill du... Ska vi ta varandra? Vi kör varandra. Då börjar jag, första produkten. Mm. Det här är någonting du vill ha. 100% att du vill ha det hemma. En krok med en handsnidad vildsvin. Emil, jag vill inte ens ha det här ju. Om du gissar rätt så måste du sätta upp den. Vart? Den är inte så stor som den ser ut på bilden, den är mycket mindre. Ja. Hand, är den i trä? Den är i trä och metall här då. Ska vi börja i den här nu? Vi börjar, jag känner att den här vill börja. Jag trodde du skulle komma med en plattång. Jo, men jag har bra grejer faktiskt. Men den här, jag vill börja med den för att det är lite rolig. Ja, alltså jag hade ju inte betalat mer än 250. Okej, okay. The moment of truth. Ska vi se vad du får? Ett vildsvin. Grattis! Nu lägger vi det i kundkorgen. Det är ju väldigt bra gissat. Vildsvinet. Den ska upp. Handsnidet. Det är ju underbart. Du ska också säga att vi har sagt originalpris. Så att om det är något på rea så är det originalpriset som räknas. Ja, jag själv då har man ju tänkt på vad vill min storbror ha och så här. Ja. Det här hade jag velat ha. Så det här är då en gardinkontroll. Så du kan alltså styra med mobilen på morgonen och öppna gardinerna sådär. Och då kan man alltså sätta på det på vilken som helst? Ja, precis. Syns de här eller är det på andra sidan? Baksidan då, så smart. De här hade du kunnat sätta det här smart, och så bara. Ja, men det är ju ett sånt jäkla problem att dra i dem. Nej, men okej, när vi var på Hästa Vingård, hur trevligt var det inte på morgonen? Fast nu kommer jag på en grej. Vi drar aldrig igen våra gardiner. Just det, ni har ju sån där. Får man en sån eller får man två eller? Du får en. En bara? Vad är för märke? Philips? Nej, Switch. Det finns på Kjell & Company. Kjell & Company finns det ju på för 499. Då kan jag ju säga att den kostar 849. Jag tror, fan vad dyrt. Men ändå... Det här är ju också något som du kan sätta på vilken som helst. Det finns ju sådana gardiner som det är liksom inbyggt och liksom i skenet. Nej, men det är, nej, okej, men, där skulle, men det är också att det är bara en. Sen skulle du köpa då, du vill ha två för att du har ett sovrum som går åt båda hållen kanske. Du vet man. Och sen så, alltså skulle du, det blir dyrt men det blir ju en jävla tid du sparar. Mm, du hade kunnat sålt dem. Om du hade gissat rätt. Det är väldigt sant. Du får inte sälja grisen. Den här är faktiskt något du behöver, känner jag just nu. Mm-hmm. Det var ju förra veckan du duschade senast. Bioterm. Deo. Deo Pure Roll-On. 75 ml. Den här. Den här är populär. Den här är populär, den är bra. Nej men den här, det är ju ett fint varumärke. Lite dyrare, men inte överdrivet dyrt. Deos. Jag skulle säga att den här får du köpa för... Kan det vara 120? Nej, du får ta i lite mer faktiskt. Mm. 174. Okej. Okay. Mm. Och det är ändå ett wow-pris. Så det är en dyr deo. Okej, okay, ingen deo till dig. Nej, men det behöver men du faktiskt inte. Du behöver inte med grisen. Nu har du fan grisen. Ditt liv är ju komplett. Alltså nu, jag ångrar alla jag har här. Jo men vadå, deo, det här var ju en bra grej. Du, då ska du få se vad jag tänkte visa dig nu. Ooh! Ett nytt spel till Nintendo Switch. Eller det är inte nytt men nytt för dig. Super Mario Maker 2. Wow, Maker, vad är det för spel?
Det är någon bygg... Bygg? Ja, de är lite byggare. Ska jag bygga? Okej, okay, ja. Nej, det kanske inte mer för... Det var bättre om du tog någon sån... De här andra. Man vill hoppa liksom. Men det kanske är det de är. Du hoppar ju och ja, men jag vill inte bygga. Ta bort bygga. Ta bort Mario 2. Så. Men det kan ju vara att du bygger banor typ. Skit, jag vet. Om det är nypris, då brukar ju kanske nej, ligga... Nej, det är inte nytt. Nej, det har funnits sedan 2019. Ja, okej. Okay. Ja, men då tror jag faktiskt 399. Då vill jag bara tillägga att det här är ju Mario-spel. De ligger alltid på lite mer pricey. Uh-huh. Det kan jag ju säga. De kostar 1120. Nej, det gör den inte, Vilma. Jag lovar dig. I promise you. Va? 1124. Är det min tur? Mm. Det här är något du behöver. En hjälm. Det behöver jag, faktiskt. Jag behöver faktiskt en hjälm. Så att det här vill jag verkligen gissa rätt på. Så det är en fin rosa hjälm. Specialized Aligned MIPS 2. Utsett till Folksams bra val 2021. Mm. Vad tar de för en hjälm nu för tiden? Alltså jag vet, när man var yngre och alltid köpte hjälm så låg de liksom på 400-500. Hur ofta köpte du en hjälm? Var du inte så långt cykla eller? Nej, men det var en grej liksom, man skulle ha en ny hjälm. Jaha, det var lite trendigt. Ja. Alltså det blir mitt i tv-produktionen här. Det känns jävligt oproffsigt. Är det live? Ja, det är live. Det är live. Jag tror 499. 499. Kom igen nu. Kom igen. 699. Nej. Är start. Originalpris. 350 kostar den nu. Men 499 sa du. Det var inte riktigt rätt. Mm. Nej, tyvärr. Ja, det blir inte så mycket mer än den kroken tror jag för dig. Sådär då. Då har vi en golfputt. Oh, det här vill jag ha. Och den har med en returgrej, så när du puttar den så kommer den också tillbaka till dig. Sen här hade ju farfar. Ja, och den här går då både inomhus och utomhus. Det här perfekt känns ju riktigt väldigt... Samtidigt så är de här ganska dåliga, om man ska vara lite ärlig. Ja. För att jag vet, det finns liksom, vad är det är svårt med känslan ändå. Jo, men du kan ändå liksom sikta. Träna på att sikta rakt. Okej. Alltså, de är nog ganska dyra ändå. Jag vill säga... Nu måste du... 399 eller 499. 399. 323. Org. Org. Jag tänker för mycket att det ska vara så klina priser. Ja. Okej, okay. Nu kommer något som du också kommer gilla. Nu kommer något som du kommer gilla. Men nu vill jag ha hem något. Ja. Nu, det här kommer du gilla. All for pass. Ah, okay. Så det här är en sån här som du lär hunden. Lägga i en boll och så skjuter den iväg. Så behöver du aldrig mer leka med henne. Och kolla här, en liten treat också. Va? Skickar du ut lite treat? Ja, jag antar det. Okej, okay. Men de kommer ju ta treatsen istället för bollen. Okej, okay. Sally... Det är sånt där man önskar att man vill få sin hund att kunna göra, men det är nog svårt. Men jäkligt roligt om det löser sig. Ja, men gå och lek med dig. Hur stor är den här? Ja, men du ser, det är ju en sån, vad heter de här? Golden. Alltså, grejen är att jag tror inte de är så dyra. Faktiskt. Nu ska jag ta något så här konstigt pris då, för det här känns som en konstig sida. Nej, Arkansas. Ja, Arkansas. Arkansas. Okej, okay, jag tror 524. 524. Och nej. Nej. Den var billig. Billig. Oj. Men 349, jag tyckte det lät billigt alltså. Jättebilligt. Ja, jag tänkte först på typ så här 600. Ja, det är ju, fan det var inte så lätt som man trodde det här. Tänkte börja så jävla bra. Börja sjukt bra. Så, jag vet att du alltid säger så här, vill man i min bil, där får man äta mat. Så jag tänkte att vi skulle hjälpa med en liten sån här. Vad de kallade det här. Det är skitkul. Jag gillar också att de har, vänta här. Har de klippt in början här? Eller? Ja. Det här är ju inklippt, de har inte ens testat den här. Du kan sätta mobilen där. Ja, men det här är ju något man behöver. Det är ju... Precis det jag kände ändå. Ja, men lite. Men vad fan, varför inte? Varför inte? Amazon. Det är Amazon. 156 kronor på Amazon. 220 kronor på Amazon. Den hade du velat ha. Vi behöver ju typ höja gränsen för vad man ska vara nära. Ja, 20% då. 20%? 15%. Tar du beräkningen då? Ja, okay. Men vi köper känslan nu istället. Okej, okay. Man får bestämma den andra frågan.
Men är det inom 10%? Ja. Då får man den. Ja. Får den? Nej, ja. Nej, det var för långt. Okej, den här. Från och med nu. Klara, färdiga. Nu. Där. Ja. Där är vi igång. Och det här tror jag också, det här är faktiskt något du vill ha. Mm. Eller alla de här är värt det. Visst? Nej. Det här var kanske, men nej. Vadå, du vill använda dina händer för att kasta själv? Ta det är ju som din sån där gardingrej. Prada Milano. Aha. 30 milliliters. Den lilla. Den lilla. Alltså den här, det känns som alla har haft den här. Mm. Jag hade lätt, alltså jag har faktiskt tänkt länge på om man ska liksom köpa. Men vet, det är därför jag tar lite trendiga produkter, vet du. Ja. Tar lite trendiga. Men 30 milliliter. Jag tror att den här går för... Oh. Och det är just det. Frågan är, man ska, det här egentligen borde vi kanske sagt innan. Det är ju från den här butiken. Så nu från Lyko liksom. Ja. Det kan ju finnas olika priser. 625. 714. Men jag sa 650 först. Jag sa tar tillbaka. Okej, du får den. Du får den. Det var faktiskt, du hade 500 nere. Jag tycker den ändå, den är svår. Nice. Okej, det är det här videon ska gå ut på. Det här var min idé, att vi skulle liksom hitta saker vi gillar och så blir man glad. Ja, men jag har ju gjort det, Det har du inte gjort. Nu får fan du lösa den till mig, Erwin. Ja. Kom igen nu. Trust me. Men alltså, om du, alltså jag kommer ju typ gråta om du visar rätt på den här. Det är det som är grejen. Expensivo. Ett par skitsnygga arigato. Vilken storlek? Just det, det kommer bara 45. Oj, arg. Det här är också på deras sida nu, jag kollar priset då. Ja. Om det var det vi ville. Just det. Arigato, så tänker jag, de går ju inte under 2000. Men det här känns ju som de har några billigare och några dyrare väl skor. Eller kan de gå, jag vet. Alltså jag har ju köpt ett par till Sasha. Jag vet ju vad de kostar. Har du det? Ja. Men jag tänker, det här känns inte, det är ju lite mer basic, tänker jag, när jag köpte. Men det är ju säkert dyr. Visst är de snygga? Den är snygg. Ja, men 2,5 då? Var det 2,5? Tackar. Fan vad jag behövde ju nya skor också. Det är ju faktiskt jävligt sjukt. Jag gråter. Alltså jag behövde nya skor. Det är fantastiskt. Ja. Ja. Nu. Får se om det är 45. Nu får du visa dem bra. Ja, men vadå? Du har fått 250 spänn. Parfym, krok. Det är det enda. Parfym är 700 spänn. Vi är uppe i 1000 spänn. Du är uppe i 2,5. Jo, men det är för att skilja själv. Kör nu. Sätter du den här, då ja. Nej, jag ska inte säga något. Okej. Nej. Okay. Nej. Fuck. En Kärcher. Rengöring, fönstertvätt. Ja, alltså, du har inte en sån här. Nej. Och du gillar ju städa. Jag tänkte bara att du skulle gilla den. Nej, men vi behöver också tvätta fönster. Ja. Så, eller jag skulle säga att Stegfält, han kommer bli glad. Ja, så fönstertvätt. Mm. En sån maskin som du kör på och sen så liksom tar den upp, suger upp vattnet. Och sen så får du såhär så krispiga fönster som vi har. Mm, 1 och 2. Kom igen. Eller vänta, ordinarie pris 999. Nej, tyvärr, jag kan inte ge det. Okay. Den är faktiskt för lång. Den är faktiskt för lång. Du fick ändå den andra där på... Ja, nu är det ju så att golfsången är igång. Är så igång? Och du behöver uppdatera golfbollarna. Men ibland så hittar man ju inte vilka det är. Nej. Så behöver man ju liksom spajsa till det lite så att du vet vilken boll som är din. Så säger någon, är någon som har en basketboll? Bara, yeah. Jag har ju hittat någon sån här någon gång. Mm. Man vågar ju typ inte, alltså man vill inte kasta bort dem för de är så fina. Ja, det så är jag det. Kommer inte våga spela på dem här. Men det kan vara dina turbollar i så fall. Ja, men jag har faktiskt en boll som... Jag tänker att den är turboll, den ligger, det är som en jordglob typ. Den ligger i min väg. Mm. Så att, ja, den kan jag byta ut då, för den har inte gett mig så mycket tur.
Men de, alltså, det är svårt, ett sexpack bollar. Ja, mm, det är ju inte så många liksom. Nej, men det kostar 50 spänn styck. Det är det på Dorame också. Okej, okay, ja, men det var bra faktiskt, jag sa det. Det skulle kunna kosta 50 spänn styck. Då är vi uppe i 300 spänn. Mm. Men det känns lite dyrt. Mm. Men säg 200 då. 109. 149. Plus. Ja, för det blir, nej, det blir inget. Fan. De var billigare alltså. Ja, tänkte, de var ändå, men det är, fast det är sex bollar, inte många bollar. Nej, det är inte. Men plättar. Ett plättjärn. Ett gjutjärn. Gjutjärn med plättar. Kan man ha det på, kan jag ha det på min? Det kan man ha på induktion, ja. Kan man det? Ja. Jaha. Absolut. Ja, alltså den här vill jag ha. Mm. Det här är på riktigt då. Det är feeling, det här är ju, mormor gjorde ju alltid plättar till oss. Ah, hade ett sånt här plättjärn. Så ja, vad fan är det för märke? Det vet jag, vet faktiskt inte vad det är för märke. Det är ju dyrt med gjutjärn. 23 cm också är det ju. Ja, nej men gjutjärn. Tungt, dyrt. Tungt, just det. Vad är fraktkostnaden? jag tror att du måste betala 645. Oh, kom inte ihåg. Gissa då. Eller? Nej. 645. Ah, nej, nej, nej. Nej, den får jag man tänkte att det var 700. Det är 800 spänn. Nej. Det var nära, så jag var älskar nära. Den här. Vi måste göra mer såna här videos. Det är skit, det är skitkul. Har... Okej, ja. Ah. Men vad spännande, för jag har ju också nu en stekpanna. Och så är vi båda såhär, vad vill den andra ha? Det här är då en Eva Solo. Ja, hur många centimeter? Du... 28. Ja, ah, okej, okay, det är stor. Eva Solo, lite designmärkeaktigt. Man talar mycket för designen. Mm. Det finns några prisklasser. Vill du ha? Alltså, är det något du behov av? Alltså, nu köpte jag ju nyss en ny stekpanna. Så jag är ju inte egentligen så behov av det. Nej. Så sett, men vad fan. Man tackar ju inte nej till när man så här får grejer av sidan. Gratis, så att säga. 799. Nej. Va? Den kostar 1399. Åh, jävlar vad dyr. Men däremot så kan du köpa den för 478 kronor nu. Va? Så in på någonting. Åh, sjukt. Vi kan faktiskt länka den i beskrivningen, för det är ju jättebra pris. Åh, jävlar vad bra pris. Ja, ja, vi länkar den då. Det, men det kanske inte finns kvar efter det här, för det här känns som att vi kanske vill länka allt. Men är det någon som vill ha den här grejen? Jag tror inte. Nej. Vi vet vad vi gör. Vi löser länkar till er. Så att, gå in i beskrivningen och handla på vår länk. Kostar. Men har du, hur många har du till? Vi sa 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag har gjort 7. Okej, okay. Okay, du får den sista då. Du får den sista, yeah. För jag har ändå tagit fram den här. Little Big Alligator. Oh. Det är till valpa, ja. Eller till hundar. En liten... liten alligator som man kan sitta och bita på som piper. Okej, jag tror... Den är 21 centimeter, om det hjälper. 99. Nu är det lugnt. Nej, det behöver man nästan på kameran. Du, Ragnar, är du klar? 79. Nej, men varför ska jag fråga om? Det är så jävla dumt. Du är 79. Nej, men okej. Men vad tar du? 79, jag vill ha alligator. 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 59. Yes. Då är det lugnt, va? Ja. Det blir inget. Nej. Tyvärr, Vilma. Det blir ingen alligator den här gången. Det var det. Ja, det här var ju ett litet nygammalt koncept då. Skitkul. Så skriv om ni vill ha fler såna här. Gör det. Och oj, nej, just det. Nu kommer de. Vi ska inte... Nu kommer de. Nu, videon är inte klar. Nej. De kommer. Här ska vi se på vinsten. Ja, då har jag fått hem de här paketen. Det är faktiskt alltså riktiga bra grejer jag vann. Och det är ju Prada-parfymen. Oj, ja. Ja, men den var god. Så, ja, väldigt god. Sen har vi absolut efterlängtade paketet. Stort paket för det här lilla. Det är ju vildsvin med detta kroken. Och så liksom får Emil hem ett par Axel Arigato skor. Den som Vilma hade valt ut fanns inte i min storlek. Så att jag fick godkänt från henne och välja några andra. Men kalla vad de var här. Wow. Oj. Alla måste säga. Jag ser verkligen.
fram emot en till video. För att jag känner att ja, men det här var en bra video. Det är exakt det jag vill ha. Men den är cool. Men alltså, jag vet bara inte vart jag ska ha den, så att säga. Ha. Tack så mycket, Emil. Tada. Jag drog nitlott. Var det nitlott? Du vann en på skor. Det är allt. Jag behöver ett par skor. Jag med. Okej. Okay.